Saturday Vlog. Hello, my snow angels. Hänt i veckan, yeah. I lördags förra veckan gick ju jag och bror min på The Dictator på bio. Och jag tyckte faktiskt att den var asbra. Rätt sjuk humor dock. Och vissa kan bli offended av den. Men jag tyckte ändå att den hade sina roliga stunder. Eftersom att jag varit borta en del från skolan har jag legat efter ganska mycket ett tag. Men den här veckan har jag faktiskt gjort mig av med 4 uppgifter. Så det känns ju skönt. Achievement achieved! Annars har det inte hänt typ någonting den här veckan. Dock kom jag ju inte ut på min Minecraft-server igår som jag startade förra veckan. Men jag ska försöka lösa det problemet så fort som möjligt. Funderingar. Jag har ingen vidare fundering den här veckan. Men det är en granne här på andra sidan väggen. Som alltid håller på med något konstigt surrljud. Jag kan inte riktigt komma på vad det är. Ni kanske hör lite grann. Och det låter liksom inte som en borrmaskin. Och det låter inte som... Det låter inte riktigt som en dammsugare heller. Jag kan bara inte komma på vad det är. Typ en slipmaskin eller något, fast ändå inte. Och han håller alltid på med den. Eller hon. Eller vad fan det är. Lite jobbigt. En gång så satt han på den mitt i natten. Och jag fattar inte... Vad är grejen, liksom? Det var en rolig fundering. Jag har verkligen... Pinigt! Veckans pinsamma kommentar kommer ifrån användaren Tora, aka Superstar, som skrev på följande vis. När jag var typ 4 eller 5 åkte jag, min brorsa och grannfamiljen till en lekpark med en jättelång stor rutschkana som satt ihop med en stor klätterställning. När jag sitter i klätterställningen med alla andra barn inser jag hur jävla kissnödig jag är. Det slutar med att jag kissar på mig och för att ta mig ner måste jag åka i den otroligt långa rutschkanan. Det blir ett stort blött streck mitt i kanan efter mig och min brorsa säger Tora kissa på sig! Jag dog lite. Stackars lilla Tora. Men om du dog, hur kan du då fortfarande leva och skriva en kommentar? Det där var nog ett astråkigt skämt. Hon sa att hon dog lite. Hur fan kan man dö lite? Skriv en pinsam kommentar här nere eller skicka ett pinsamt videosvar så kanske du kommer med i min nästa... lördagsvlogg. Fan, vad... Jag säger ju det där varje vecka och så... Aj, det där gjorde fan ont. Hej då 300 hjärnceller. Veckans frågestund. Här kommer denna veckans 5 frågor... och svar. Hej Filip, jag är en beundrare och har en fråga. Vad heter du? Hur länge har du hetat det? Heter du vad du vill? Byter du namn ofta? Namnge gärna även några namngivningsceremonier. Det där var inte en fråga, det var typ 4 eller 5. Jag heter vad jag vill, hur länge jag vill, tills jag inte vill längre. Och dopet är väl en namngivningsceremoni som jag har varit med om. Fast då fick jag inte välja namn. Gillar du Malvin Studios? Nej. Jag älskar dem! Får du pengar för att sjunga och i så fall hur mycket? Inte för att sjunga, men jag rappar ju och gör lite musik och det får jag ju pengar för. Och hur mycket, det är svårt att säga för det är olika från gång till gång liksom. Men det ramlar väl in några tusen lappar var tredje månad. Gillar du DB? Dragon Ball! Kamehameha! Ja, vad betyder Dekunatsu och vad tycker du om Misty? Dekunatsu betyder Deku Scrub och Dekunat, alltså från Zelda. Och jag antar att du menar Misty från Pokémon och jag ska tycka om henne liksom. Hon är väl snäll? Skriv en fråga i kommentarerna eller lämna ett videosvar så kanske jag svarar på just din, eller kanske din, eller kanske din fråga. Jag hade inte så mycket att säga idag men jag hoppas ni gillar mig ändå. Det spårar, känner jag. Vi ses igen nästa vecka och då kommer det förhoppningsvis en bättre vlogg. Men tills dess så får ni ha det... Just det. Fett bra!